vi kan arbeta med hög kapacitet men ändå med en väldigt, väldigt stor noggrannhet. Det är ju det som är det häftiga med precisionsodling idag. Svenska lantbruk har under de senaste åren brottats med lönsamhetsutmaningar. För att öka lönsamheten behöver gårdarna i många fall bli effektivare i den dagliga driften och ta tillvara de tekniska möjligheter som finns tillgängliga. Precisionsodling och precisionsodlingsteknik innebär ju att man vill optimera och effektivisera det man gör på fältet. Till det här så har vi nu med dagens teknik satelliter och sensorer som gör det möjligt att utföra precisionsodling med hög kapacitet. Ja, jag heter Kenneth Karlsson och driver Enköpings maskinstation. Anledningen att jag har tagit in precisionsodlingsteknik i min verksamhet är ju att det avlastar arbetsmiljön under långa dagar. Dels att hålla rak linje, men även att undvika dubbelbandningar eller misstag. Och även en noggrannhet i arbetsbredden så att man utnyttjar redskapet till max. Konkret med precisionsodling och precisionsodlingsteknik så har man kanske först och främst det här med autostyrning. En väldigt viktig teknik där man med hjälp av satelliter kan navigera väldigt, väldigt noggrant på fältet. Man kan optimera sina körspår och minimera den här överlappen som man har på fältet för att på så sätt förbruka mindre diesel och mindre tid och mindre slitage. Ytterligare så har man ju också det här med sektionsautomatik eller sektionsavstängning. Det betyder att man optimerar insatsmedlen som är väldigt, väldigt dyrt, att de inte dubbelsprids. Det som knyter ihop hela delen av precisionsodling och tekniken, det är ju ett växtodlingsprogram där man kan dokumentera alla sina insatser och följa upp alla de stegen som man gör för att i slutändan kunna få en väldigt bra överblick på resultatet. När jag började med precisionsodlingsteknik var det ju på grund av eget intresse förstås. Jag är IT-kille från början. Men sen vill jag ju erbjuda en unik teknik till lantbrukarna. Och jag vill erbjuda noggrannhet i utförda arbeten.